Ann Nylund heter jag och det här är mitt digitala CV. Jag är en konferenskoordinerande, flygvärdinna, butiksbiträdande, ekonomisk assistent, guidande, receptionist som haft eget företag och har examen i arkeologi och lingvistik. Hur går detta ihop? Häng med ska ni få se. Jag är inte rädd för det främmande. Jag har bott och arbetat i Belgien, i Bahrain, Egypten, Kreta och Mallorca. Jag har stor passion för möten med nya människor, kulturer och historia. Jag är nyfiken och jag älskar att lära mig nytt. Jag tog seglarcertifikat för min dröm är att segla jorden runt. Jag håller på att lära mig spanska. Då jag anser att franska inte räcker till. Jag tog utökat B-körkort för att kunna köra runt med våran jättehusvagn i Europa i ett år. Inte nog med det, så startade jag en vlogg på YouTube. Welcome to the Nylunds Caravan Adventures. För att kunna dela med mig av våran resa. Typiskt mig att vara företagsam. Organisatorisk, intuitiv och driven är ord som beskriver mig. Lyssna här. Det var ett nöje att ha Ann i mitt team på Steam Hotel. Hon är välorganiserad, hon är systematisk, känner på ett väldigt fint sätt av gruppens olika behov. Om du letar efter en ärlig, lojal och driven medarbetare som kan organisera vilket kaos som helst och alltid har ett skämt i bakfickan att bjuda på, så har du hittat rätt. Ann är en person som ser vad som behöver göras. Hon har många idéer och tankar som för arbetet framåt. Så vill du ha en driven kollega som samtidigt får dig att le, då ska du absolut arbeta med. Hej! Nu borde ungefär hälften av er vara kvar. Vill ni att jag ska göra era digitala CV:n? Eller vill ni kanske ha kontakt med mig? Kontaktuppgifter finns i beskrivningen nedan.